Idag tänkte jag visa ett barndomsställe. Bort innan skogen ännu lik den är kallad för Stygglandet. Där ligger en liten bit utanför Ljusnedal. Det heter väl ingenting speciellt, tror jag egentligen, men vad skulle jag få gissa, så är det syrran som har kommit på det. Det är likt hon och sätter bra namn på grejer. Det är ett ställe som jag har haft i bakhuvudet ända sedan jag var liten. För pappa och syrran vet inte vad med. Jag vet inte om mamma var med. Han är det. Stygglandet. Eller ja, så styggt är det ju inte. Så, nu såg det ut som att jag har gått i flera dagar här, men så är det inte, utan det är bara några hundra meter från bilvägen. Frälsningstor.
hans hus är allt han hör. Hjärtat bultar av förskräckelse. Rädslan växer mer och mer. Ska han hitta hem igen? Eller fastnar han i nu mannens klor? Ska han hitta hem igen? Säg, var finns hans frälsningstor? Skogen viskar sina hemligheter, ångestfyllda drömmars hymn. Johan söker svar i natten, men finner bara dunkla skymd. Som skrider fram i fjärran, ge honom hopp och styrka nu. Nu man än förlorar sitt grepp, och Johan stiger ut till ljusets hav. Jaha,